Välkommen Lennart Pettersson. Tack så mycket. Vi har känt varandra några år och jag har gjort inspelningar lite nu och då. Ja, stämmer bra. Men det var länge sedan du var här i studion, om du någon gång har varit här, jag vet inte. Sen. Du har varit här? Ja. Ja, men det är också några år sedan. Det är några år sedan och tiden går. I det här programmet nu så vill jag liksom lyfta fram dig som person, vad du har gjort för någonting genom åren. Och vad du står i förkunnelsen. Du vet att jag tycker gärna om klar evangelisk förkunnelse. Ja, det finns så mycket olika schatteringar idag av som man kallar för kristen tro. Men det ska vi inte gå in på. Vi ska tala om det som är gott och det som är sunt. Mm. Och det är Guds ord. Ja. Det är många år sedan du kom till tro, förstår jag. Jag är uppvuxen i ett kristet hem. Jag kommer från en liten by i Jokkmokks kommun. Min pappa var kyrkvaktmästare, min mamma var kyrkvärd. Jag var yngst av syskonen och vi var i kyrkan. Och på min mammas sida så var man pingstvänner och på min fars sida så var man inte det. Men där har jag min första upplevelse att jag kom till tro. Men sen var konfirmationen väldigt viktig. Vi hade en präst i byn som var oerhört, han var fantastisk. Jag tror vi var 18 stycken i konfirmationsgruppen som då läste intensivt 3 veckor uppe i Kvikkjokk. Det kan du tänka dig, så underbart. Ja, det var så vackert. Ja. Och miljoner myggor. Sen gick åren, jag kom till Fjällstedtska skolan i Uppsala där jag gick på 60-talet och tog studenten så småningom. Men i början på 1970-talet, då kom ju den här karismatiska förnyelsen. Och det som då sker i november 1972, det förändrade ju hela mitt liv. Jag fick uppleva den helige ande. Det var en rörelse av att motta helig ande. Och det blev livsförvandlande, måste jag säga. Det var som att det öppnades en dimension som jag inte alls hade. Jag hade börjat läsa teologi, men jag var ganska trött på att läsa och studera. Det gav inte så mycket substans, tyckte jag. Men sen blev det ju någonting helt annat. Mm. Var var du någonstans då? I Uppsala. I Uppsala? Ja, i Uppsala. Det var där det hände? Det var i Uppsala och jag var då internatföreståndare på skolan. Och det var fyra bröder som upplevde det här. Mm. En del är mer kända och en del mindre kända. Jag ska inte nämna dem nu här, men alla är kvar i sitt andedop. Ja, men det är härligt att höra. Ja. Och sedan har du haft tjänst på många olika platser och flera år har du ju bott här i Göteborgsområdet. Ja, det blev ju så då att jag fördes fram till att låta döpa mig så småningom och kom med i Pingstkyrkan i Uppsala under 1974. Men du var alltså barndöpt? Ja, jag var döpt som spädbarn. Ja, och det kändes bra att döpas igen då? Ja, och det kommer jag att ta upp i min undervisning, detta, men det kändes mycket bra. Ja, det förstår och det har jag jag levt i den erfarenheten. Ja. Och det var en märklig väckelse i Pingstkyrkan i Uppsala på den tiden. Mm. Och Gunnar Olofsson som var församlingsföreståndare och Björne Eriksson var medpastor, med kända bröder, var oerhört känsliga för att ta emot, inte minst då, om vi nu ska kalla oss det för lite akademiskt skolade och vi kom från en annan miljö, så vi kom bra in i församlingen. Alla gick inte med där, men man gick i Pingstkyrkan ändå. Sen 1976 gifte vi oss, så i år är det 40 år sedan vi gifte oss. Och gratulerar då. Ja, vi firade detta 40:e år, min fru Helena och jag. Och gör lite roliga saker. Sådär. Mm. Men sen fick vi då vår första barn 77. Och då hade vi redan flyttat upp till Sandviken. Och där blev jag föreståndare då.
1978. Så du höll dig uppe i Norrland kan man säga, ja, ett bra tag? Jo, här i Göteborgstrakten kallar man det för Norrland, och det är väl södra Norrland. Jaha, okay. Det är alldeles på gränsen. Jaha. Till Norrland. Och där var vi i 6 år. Min fru är ju lärare och arbetade då. Och så fick vi så småningom barn nummer 2, 1981. Ja. Och så flyttade ni hit ner sedan? Ja, så småningom. Men först så var det en 2-årsperiod i Betlehem och Jerusalem. Ja, du har varit i Israel då, alltså ja, bott i 2 år. Exakt. Min fru Helena tillsammans med några andra arbetade på Svenska barnhemmet, eller SIRA, i Betlehem. Och startade upp en yrkesskola för flickor. Det här var en speciell inriktning därför att det här var då egentligen ett arbete bland epileptiska barn och ungdomar. Och jag läste naturligtvis i Jerusalem, varför ska man inte göra det när man är där? Ja. Och sen flyttade vi upp då tillbaka till Sandviken, och i slutet på 1988 kom vi hit till Göteborg. Ja. Eller till Partille egentligen. Ja, det är noga. Ja, det är noga. Ja, men det är en livsresa. Tiden går och nu är du pensionär. Nu är jag glad pensionär. Glad pensionär, men ändå så är du ute ibland och förkunnar. Och... Precis, och jag har också tagit mer tid att få studera. Få ta tillbaka grundspråken och arbeta med bibeltexterna. Mm. Och det bästa av alltihop som jag vet är att få predika och undervisa Guds ord. Ja. Men du lärde dig hebreiska där nere då i Israel? Ja, alltså det läste vi redan på universitetet. Ja, men mer praktiskt. Med den moderna hebreiskan lite grann, så man kunde beställa in en kopp kaffe och lite och fråga efter väg. Men vi pratade inte så mycket hebreiska i Göteborg, så det är man inte på bort det. Men nu har jag fått ta upp grundspråken, och det är mycket viktigt. Ja. Du ska sen undervisa här, och det är Efesierbrevet. Ja. Och det blir spännande att få lyssna till. Efesierbrevet är ju ett underbart brev med många underbara sanningar som Gud har att ge oss. Verkligen. Jag valde, när jag fick välja, så valde jag Efesierbrevet för att det är, som du säger, så är det på något sätt en substans. Som alla breven, all undervisning har ju sin substans, men det här är så oerhört praktiskt också samtidigt när det gäller församlingslivet och så. Jag tänker på, du ska ju alltså studera ordet här nu och läsa för oss. Jag känner att det har oerhört stor betydelse för ofta i församlingarna så, ja, man hinner inte med, det är så mycket aktiviteter och gudstjänsten är på söndagen, och det blir bara kanske en 20 minuter predikan och sen är det inget mer. Vad säger du om det? Jag har haft en saying, en liten sån där uttryck ända sedan min första föreståndartjänst då på 70-talet. Och det är predikantens, pastorns absolut första uppgift, det är att leva i anden och ordet. Så ordet och anden och ordet. Och det tror jag inte är någon överdriven märkvärdig sak för mig, men det har liksom varit mitt sätt att beskriva hur jag ser på detta. Anden som upplyser och öppnar ordet, och ordet som när det öppnas ger den gudomliga undervisningen. Det är inte så att vi tror på en bok, utan vi tror på budskapet i boken. Det är ganska komplicerat med bibeltexterna. Gamla testamentet, eller som jag nu föredrar kallade för den hebreiska bibeln, är skriven på hebreiska och som är några undantag på arameiska. Och nya testamentet på nytestamentet grekiska, eller koiné, som ju är en dialekt i grekiska. Och det gör ju att varje gång som man läser en text i någon bibelöversättning så är den ju översatt utifrån en uppfattning som man har. Vad står det i texten? Ja, det tolkar man då. Och då brukar man lite skojsamt säga, som en stor teolog sa, jag tror det var Karl Barth som sa så här. Är det vad Paulus säger, eller är det vad vi tror att Paulus säger?
Och då är det en fördel om man är intresserad och vill lägga ner tid på det. Det finns ju ungefär 5000 grekiska texteditioner. Men alla de här är ju kopierade. Det gäller även naturligtvis den hebreiska bibeln. Men då finns det ganska god sammanhållning av textvittnena, grundtexten alltså, som går ner till 300-talet, någon enda till 200-talet. Och därför så har det ju kopieringarna blivit förändringar. Man har tagit bort någonting, man har lagt till någonting och man har olika textvittnen och så har man försökt, och det här kan vara intressant, inte minst när det gäller Efesierbrevet, som jag tycker när det gäller då översättningen i den Bibel 2000 som jag kommer att använda här, ibland lite egendomlig, men alla översättningar har det här. Ja, jag tänker många säger ju att Bibel 2000 har många fel. Och så jämför man med folkbibeln och man jämför med 1917 och så vidare. Ja. Ser du det så också eller? Nej, jag är försiktig med den ringa kunskap jag har i språken. Och språkvetenskapen och själva de här textvittnena då. Att vara allt, för när jag var yngre då var jag väldigt tydlig. Då var allting fel som jag inte själv tyckte var rätt. Och då läste man ju texterna som de stod, och på den tiden var det ju då 1917. Men fel vill jag inte säga, men betoningar som kanske blir lite märkliga, de är styrda tycker jag. Man använder ord och uttryck som jag tror man räknar med att göra en ny översättning nu, och där kommer man nog att vara mer, hoppas jag, noggrann med att få bort de här extravaganserna som kan finnas. Att man till exempel stavar anden med litet a, det är ju ingen märkvärdighet. Nej. Det kan man ju själv säga att i grekiska nej, det är litet a, men vi vet ju att när det talas om den heliga anden så kan vi kosta på oss att i den svenska texten ha ett stort a där. Eller Jesus Kristus är Herre. Nu finns det moderna uppfattningar om att man ska ha bort detta med det könsrelaterade och så vidare. Men Bibeln talar om Fadern, Sonen och Anden. Det märkliga när det gäller Anden, det är ju att Anden kan dels stå i en personlig form som i maskulinum, men också i neutrum som den då. Ja, det här båda för väldigt intressant bibelstudie. Ja, vi ska inte bara ägna oss åt ordstudier, men viktiga saker. Ja, jag tycker detta är väldigt viktigt. Nu är det väl så att Gamla testamentet, där är det väl väldigt noggrant med översättningar. Man har ju, men det är hebreiskan så att säga. Men i just grekiska Nya testamentet är det väl lite mer variationer från grunden, eller är det inte så? Ja, den hebreiska bibeln har nog i vissa stycken, jag ägnar mig åt att översätta Amos bok, jag arbetar med den nu, speciellt Amos slutet där om Israels återupprättelse i den yttersta tiden, som jag trodde då. Det står inte så där, men som jag tror då att det är. Och det är vissa passager där som är väldigt svåra. Så hebreiskan har, det är ju ett semitiskt språk med en helt annan form. Så att det kan vara komplicerat där. Det saknas där också i textvittnena vissa saker och läggs till och så vidare. Men det går. Ja. Det går bra. Det låter spännande. Ja. Tack så länge. Tack så mycket. Tack.